ska det bli kultur till kaffe. Sitter jag med Paulina Holmqvist och Eva Huotari. Och handlar om en bok, Äventyret i Kaleby, Seikkailu Kokkolassa. Vad är det här för bok egentligen? Det är en bok som vi har lagat till Kaleby stads 400-årsjubileum. Början, alltså projektägare till boken är Kultur Österbotten som beställt att kan vi laga någonting till 400-årsjubileet. Och så var allt en bok som är en fiktiv, i princip som en sagobok, som är en fiktiv story. Men handlar om en katt? Handlar om en frass. Frass, ja. Noga svar. Ja. Som kommer till Karleby för att söka efter en skatt. Som kommer från New York i USA till Karleby för att söka efter en skatt. Och, men fast det är fiktivt så innehåller det riktiga historiska händelser och riktiga platser i Karleby. Både liksom gamla Karleby stads historia men också nutid. Vi ska säga att målgruppen är ju lågstadieelever. Lågstadieelever, yngre lågstadieelever, ja. Jag tycker som vuxen då jag läste igenom det här så jag lät mig mycket. Jag var intresserad av att läsa mer om vissa saker. Mm. Så det är ju egentligen en ganska bred målgrupp. Det är nog. Och vi är ju inte fasta vid saker som tänker att är, vad ska man säga, dramaturgiskt intressant, som till exempel här att det finns en legend om att dominikanermunkarna på riktigt skulle ha haft en skatt. De skulle ha haft ett kapell i på Karleby-området på medeltiden. Och att de då skulle ha gömt en skatt någonstans här. Och den legenden är inte bevisad, men det är ju trevligt att ha. Så ni har vetat med mitt metalldetektor? Vi har virrat och sökt överallt och vi vet vad det är. Ja, men ni säger inte. Det kommer inte fram i bot. Ja, det kommer nog fram i bot. Men ja, vi sitter inte säger nu. Nej, men stämmer det då? Ja. Det här stämmer nog. Ja. Nej. Det är väl det enda som är lite svävande. Ja, det svävar nog lite. Det här tar ju ganska länge, fast det är en barnbok så är nog. Hur länge har ni hållit på med det? No, varmaan semmoinen vajaa vuosi on nyt tehty tätä kirjaa, no. Että aktiivisesti tehtiin ehkä puolen vuoden ajan. Ja sitten puoli vuotta meni varmaan sellaisessa miettimisessä ja perehtymisessä aiheeseen. Ja ei tarvi ole. Mm-hmm. Ja also, Eva, du har som illustrerat det här. Bilden. Riita Moola. Joo, piirtänyt lyijykynällä ja sitten skannannut ja sitten tietokoneella värittänyt niitä kuvia. Joo. Vi har med Eva. Alltså i princip är det så det att det innehåller fyra historiska berättelser som är förankrat i verkliga historiska händelser eller platser. Och så är det en nytidsberättelse om just med de frasse. Och de historiska berättelser finns i princip. Då Eva kom med i bilden så hade jag som tristutsyn att det här ska jag handla om. Och det fel var ännu 1900, början av 1900-talet var ännu oskriva i det skedet. Men så har vi med Eva tillsammans skriva som helt planerade det här själva ramberättelsen. Så att jag har skrivit texta, ja, men vi har i lag som tänkt ut vad jag ska. Har ni vinnat rätand? Nej, inte vet jag. Ollaanko me riidelty? Ei olla riidelty. Mä oon ehdotellut koko ajan kaikkea Pauliinalle ja Pauliina on ollut koko ajan myöntyväinen kaikkea. Että välillä mä sanoin, että rupeeko olemaan vähän liikaa ideoita. Eva sanoi, ei oo, kyllä nyt me vaan tehdään. Alltså, ni måste ju ha otroligt mycket idéerna, så hej, måste jag vilja kill your darlings. Ganska mycket. Mm. Den tryms ju allting med. Kyllä, aika paljon mahtui mukaan kaikesta, mitä me mietittiin, että
Et toki paikkoja jouduttiin jättää ihan sen takia, että tämä kissa kulkee tietyn reitin, niin ihan joka paikkaan ei voinut mennä. Mutta että ei me nyt niin hirveästi jätetty meidän alkuperäisistä ideoista. Ei jätettykään, ja siinähän on paljon niin kuin, kuvista löytyy asioita, joita ei mainita tekstissä. Siis että kun Eevan kuvia katsoo, niin siellä on vaikka mitä semmoista, mikä ei varsinaisesti liity tarinaan, mutta sieltä tunnistaa Kokkolaa. Ja vad har du fått idén? Har du felast runt och skadat platsen? Joo, no mä oon siis kiertänyt Kokkolaa ja kuvannut, mutta tosiaan tää, esimerkiksi tämä tarina näistä tunneleista teatterialla, niin se on ihan sellainen, mikä mä oon ihan lapsuudesta ja nuoruudesta kavereiden kanssa kuullut, että sellainen on. Atso, tunnel, vanvade tunnel? Ne on tuolla teatterialla ja ne menee tuonne Mäntykankaalle. Ja de farliga, just jo. Wow. Mä uskon kyllä niihin, vaikkei niitä ole kukaan löytänytkään, paitsi meidän kissa tietysti. Atso, inte nana, jaha, okei. Okay. Men Lauris kantsihan forskar i, och han var ganska säker på att det finns, men he strandar på att han hittar en öppning, liksom att vannifrån. Ja, jag syns att det skulle vara en tunnel upp till Vatutunio. Ja, så är det. Men hej, ja, det är skatten. Kan det vara det då? Det kan. Det är så. Det är riktigt möjligt. Ja, det här kommer ju nog barnen inte vara intresserade av. Jag är vuxen, som jag sa vidare. Ja. Det som ju händer i det här är att de här fiktiva djurkaraktärerna, de som umgås med folk både från bakåt i historien och nutid, alltså områder. Så att den här ramberättelsen är inte riktigt kronologisk, om man säger så. Ja. Men var ni från komedien då, från första början? Till det här? No, vi diskuterar. Alltså, nu börjar här riktigt från att noskuekuna. Se olit varmaan sinä, joka sanoit, että voisiko se olla eläin, se päähenkilö, se päähahmo, että voisiko se olla eläin ja mikä eläin se olisi. No, lähinnä se, että me saataisiin jotenkin sidottua ne historialliset tarinat, jotka oli jo valmiina tai ainakin mielessä valmiina, niin ehdotin Pauliinalle siinä, että jos tehtäisiin niin, että aina joku eläin, joka on kuullut sen omalta iso-isältään tai iso-iso-äidiltään, riippuen kuinka vanha tarina se sitten olisi ollut, niin kertoisi sen sitten jollekin toiselle eläimelle, joka tulee Kokkolaan seikkailemaan. Ja sitten me mietittiin sitä, että tämä Amerikkaan lähtö täältä 1900-luvun alkupuolella, niin se sopisi hyvin siihen, että se kissa voisi tulla sitten Amerikasta. Katten kommer från Amerika. Joo. Det här, jag förstod att ni har fått en avelstyrt i heimen. Vi fick idag en nya avelstyrt. Om ni som skriver det här boken idag så skulle jag kunna vara en avelstyrt. Som kommer från Amerika. Ja. Nej, men det handlar ju om att göra beslut. Och det handlar om att bestämma vad tycker man att är. Vad man själv inspirerar av eller vad är någonting som känns att det finns. Jag menar, som då jag har en teaterbakgrund så då söker jag ju ett att vad är en intressant vändpunkt eller vad är en intressant konflikt eller problem som är skapas någon slags dramaturgi kring. Ja, här för hej nu så det är spännande nu. Men jag vet inte. Jag har på sommarstugan har jag tagit till fästingan som inte är så trevlig. Här var jag lite sådär, fästing. Ja. Tänkte jag att det är med en som skulle kunna få gage. Få hej bilden. Ja, här var ju en bolla jag som man skulle räkna. Munkka. Munkkan, ja. Ja. Men här är inte så enkelt att hitta till fästingan. Nej, för det är ju små. Ja. Det är bra att det göms. Ne on pieniä, ne on hyviä piiloutumaan. Vi ska inte visa kameran. Ne kan olla svårt hittää. Joo, en usko. Hyvä näkö tai hyvä lasi. Ne kommer nog filma. Vi får inte vara film. Vi ska inte ta slöjan. Men det är, jag förstår ju att det ska vara en pjäs. Det ska vara en pjäs. Jo, det ska vara en pjäs. Kanske 30 minuter. Som ska spelas då under strålande veckan, alltså i november. Och det var nu i första hand på svenska. Så att det är två skådespelare som så att säga
berättar eller på något sätt illustrerar berättelser ur det. Jag tänkte, hur ska ni få honom att spela en festing? Nogar, allt gav nästan. Nej, men alltså, som, det kommer ju inte vara så det rakt upp och ner hela Botsy, utan man måste ju välja vad man berättar. Och det är som arbete som pågår för tillfället. Att vi ska skapa en någon slags story kring det här och ett sätt till vise. Och då far det till skolorna och förskolorna här i stan och hedi och som på turné så att säga. Och då kan det vara några öppna föreställningar på biblioteket och hedi. Jag borde inte vara så lätt svårt till flytt hem. Nej, det ska inte vara något svårt till flytt. Nej. Och då får de barn som deltar i hedi så får de en bok så de kan läsa. Så mitt att fan inte krumbi med. Mitt i allt. Jag vet aldrig. Det beror på finanserna bland annat. Ja. Men om de betalar bra så låter det. Ja, jag måste väl berätta om... Ja, jag har hört att det är många som har frågat ett där bostäver. Sverige bland annat. Ja, jag kommer, fast det kom ut igår så har jag kommit efterfrågan att hur skulle man kunna få tag på det här bostäver. Ja. Och det finns ju till sälj på luckan. På bibliotek. Så att om man söker på nätet Karleby luckan så då hittar man det och då skickar det nog på posten om man vill. Men man får fara tid och köpa. Men vill man så postar Reidunden. Just det, Reidun Mandebacka på luckan. Ja. Och så finns det till sälj på Karleby stads informations... Turistin, matkailu, kesämyymälä, joo. Alltså fiskar, jag tänkte vara sälj fiskdistin. Vanha kalahalli, gamla fiskhallen. Det vet torget. Joo, vid torget. Ja. Så det finns en ny åtminstone och kommer eventuellt till fler ställen vad vi kommer igång med. Jo, det var inte någon från Amerika som man frågade. Som vill ha, så nu ska vi skicka. Så jag kommer snart in. Engelskan version då. Ja, det är väl nästa då. Ja, nu finns ju ganska mycket immigranten som är intresserade. Ja, men nu är ju det tänkt så att det ska kunna fara till, alltså just att det ska kunna vara till glädje för någon som kanske har erheim från Karleby men inte bor här och vill visa åt sin släkting och familj till som det är att hur det ser ut hit. Ja. Och så det ser ju. Tältähän täällä näyttää niin kuin tuolla kirjassa. Trevligt kaffestund ja med Pauliina Holmqvist och Eva Huotari. Vi ska ha tymanet där åt det här. Ja, skolorna får dem gratis, det förstår jag. Play class. Ja. Vad är tredje, fjärde eller fjärde, femte? Tredje och fjärde klass. Tredje och fjärde. Både på finsk och svensk. Ja, från Karleby stadion. Fint. Bra arbete. Tack.